Fan, jag skulle skjutit dig. Wow! Var fan är granaten? Den är uppe, va? Ja, den är uppe, andra våningen. Vilken fan är den? Nej, jag har inte hittat den. Den är längst upp. Suka. Jag suka! Asså, det är en kik! Jag sa andra våningen så går du upp till tredje. Jag vet, men du hade inte, sa du stängt den dörren? Ja. Den var stängd, så jag tänkte, nej, den är inte där utanför, den är inne i byggnaden. Nej, skjut inte med den jäveln! Var det en granat? Vänta! Nej, det var en flash. Oj, det var en flash. Åh, level 2-väska. Nej, vad fan då? Längst där borta. Emil, gå härifrån. Vadå, jag? Vadå, jag har en level 3-väska, så jag vill inte ha din skitliga 2-väska. De är jättenära, eller? En bil där borta. Ja, så de är rätt nära. Nej, vi kan inte göra så mycket så länge det är väl som. Ja, oj, just det. Jag gick in bara för hon sägs. Det gick fint, Fido. Oh, han är precis bakom här. Smyg. Smyg, vad oh, han är här. Kom in. Där är han. Men vadå? Sök, ta dem i huvudet. Aj. De ser inte dig. Seriöst. När jag tittar så är det någon som inte har team ready. Men fan fes som en kåk. Nej, det var faktiskt en fidget spinner. Samma sak. Det lät ungefär som när man sitter på en parkbänk och bara liksom, åh, nu måste jag göra en smyga och så bara... Man bara fuck my life. Vilken beskrivning. En... Ska du ha ett holographic? Nej, jag har typ allt sånt. Okej. Jag har typ ingenting kvar. Matt, come out wherever you are, I'm going to fucking kill you. You're not safe. Where the fuck? Wherever you go, your friend is probably gonna die. Yep, he's dead. Jag bara, nope. Varsågod. Hitta liv. Kolla mig inte ihop. Alltså det är så minimalt så du sjunger om det. Det är inte ens... Ja. Du kan peta på det. Fuck you. Jag har fler. Jag dödade en man då. Hans kompis. Jaha, jag trodde du redan fick han in den innan. Nope, jag väntade på han skulle komma ut för jag trodde han skulle ha ett vapen på sig. Aha. So now we're alone. De är bakom där fortfarande. De är vid bilen. Oh fuck! Du är precis framför mitt skott. Jag sprängde han.